Peters handel från absolut ingenting tills jag får en Ford Mustang avsnitt 3. Har du missat de tidigare avsnitten, gå in länken i beskrivningen. Men en kort sammanfattning, vi börjar från noll. Vi har då arbetat oss upp till en fyrhjuling. Och jag avslutar då det senaste avsnittet med en boom. För att jag hade egentligen värsta delen på gång som gick i stöpet. Jag skulle nämligen ta och byta fyrhjulingen mot en BMW E46 tror jag det var. Det var lite fel på den, men liksom saker som vi kunde åtgärda. Bilen var värd ungefär, var det 20 000, i bra skick, så vi hade bara behövt laga upp den. Men som sagt, snubben ångrar sig i sista sekund. Jag har faktiskt haft alltså väldigt mycket problem den senaste tiden med folk som liksom vill byta och sen får du sista sekund ångra sig. Jag skulle byta mot en Seat Ibiza, jag skulle byta mot en BMW, mot en Passat, mot, ja, i stort sett jättemånga bilar. Men varenda deal, varenda gång jag skulle byta och liksom, okej, men när kör vi då? Då bangar de. Men till slut så kom det då en kille som erbjöd 8000 för fyrhjulingen. Jag ska ju egentligen inte jobba med pengar, alltså vi ska ju bara byta oss. Men jag kände samtidigt att efter så pass många dealer som jag har gjort, att allting liksom i sista sekund bara fallerar och skiter sig. Då kände jag, okej, du får den för 8500. Så killen kom och hämtade den och vi har numera inte en fyrhjuling. Och just nu har vi då 8500 kronor på fickan. Och jag kollar då som jag alltid gör marketplace och hittar den här, som då är en Peugeot 206 ifrån 2005 har jag för mig. Snubben vill ha 10 000 kronor för den. Jag sa, vi kan ge 8 om vi kommer direkt. Och ja, här är vi just nu. Jag tänker vi ska åka och kolla på den. Jag kan säga som så här, alltså jag har inte haft den bästa liksom erfarenheten med Peugeot. Så jag har haft 2 stycken. Den första gav massa felkoder. Den andra, för den andra gav också massa felkoder. Men den andra bilen jag hade, som då var Peugeot, varje gång man låste den eller låste upp den, så öppnades bagageluckan och så här. Som sagt, ingen bra erfarenhet. Men jag kände samtidigt, alltså 10 000 kronor eller 8 000 i vårt fall, alltså det är en grym deal. Hör du, känner du att det smalt? Ja, det smalt som fan. Jag kan säga det, det var sjukt länge sedan jag var så där skraj alltså. Men vi har numera en Peugeot 206 1,6 motors sport från 2005. Jag måste säga att alltså, den är galet fräsch. Och jag har som sagt ägt 2 stycken Peugeots innan, så jag har ingen bra erfarenhet. Men den här verkar faktiskt vara helt okej. Men som ni då såg tidigare när vi var ute och provkörde den, den har fel, alltså den är inte felfri. För att när vi testar den, vi har ju lärt oss det alltså genom alla mina år. Jag har ju köpt så sjukt många bilar, så jag har liksom lärt mig några av sätt liksom du kan göra för att testa om bilen faktiskt är bra eller inte. Och det, vi testar den allting tills vi då stannar på en stor parkering och börjar köra i cirklar. Först körde vi till vänster några varv, drog ner rutan och lyssnade. Sen körde vi till höger några varv och båda spindellederna är helt kaputt. Det märker man genom att när du liksom stannar och står still, rattar max och börjar köra i en cirkel, då liksom, det känns som ena hjulet liksom halkar, det liksom klunkar till och låter, och det betyder då att spindellederna är trasig. Så både vänstra spindelleden är körd, högra spindelleden är körd. På den här bilen så är det även att alltså den har som sagt lite småfel. Som att till exempel nyckeln, när du ska ta och låsa upp den, då måste man gå till förardörren här och liksom stoppa in nyckeln och låsa upp i centrallåset här. Just för att han trodde att det kunde vara för att det är kallt ut, att den liksom har fryst. Men själva låscylindern här går inte att rubba. Och så märkte jag även när jag körde igår hem på motorvägen att spolarvätskan funkar inte överhuvudtaget. Spolarvätskapumpen låter inte ens. Det kan vara en säkring, det kan vara något enkelt, det kan vara hela liksom spolarvätskapumpen som är trasig och behöver bytas. Jag har ingen aning, men allt som allt vill han ha 10 000 för den. Jag prutade ner den till 8 000 och sen så åkte vi dit. När jag märkte att den var ännu mer trasig så prutade jag ner den till 7 500. Men nu har vi då tagit och kollat lite på utsidan. Nu tänker jag att vi ska ta och kolla på insidan lite. Alltså den är galet fräsch ändå, den är liksom från 2005. Och jag tror ärligt talat att om vi fixar den här, besiktar upp den, så kan vi nog kanske få en mellan 13 till 15 000 för den. Ja, för alltså den har inte gått mycket, den har gått 14 000 mil. Det är ju som sagt, alltså det är liksom en liten ekonomisk bil. Det här är liksom perfekt för till exempel ungdomar, sådana som kör, sådana som pendlar. Och allt som allt så är den ändå galet fräsch måste jag säga. Lite framsteg har vi minsann gjort. Vi tog då bort själva styrleden. Och jag kan säga som så här, kära vänner. Det här var styrleden som satt på. Alltså den ska se ut så där. Den i det här fallet ser den då ut som så här.
Om ni tar och jämför den mot en ny, så alltså ni ser ju att den är helt körd. Men sen om det själva verket är den som är fel eller inte, jag har ingen aning, men jag tänker vi tar och skruvar på den här nya styrleden och helt enkelt tar ut den, testar den. Kvarstår problemet eller måste vi fortsätta felsöka? Ingenting än så länge. Jag hör ingenting utifrån. Halleluja, halleluja. Vi fixar då felet på bilen för 89 kronor som då delen kostade på Biltema. Ska du säga att den hoppar någonting, farsan? Inte nu, förut när vi svängde så bara... Ja, men det hoppade och liksom så här, kändes obehagligt. Ja. Och så var det bara den där, var det styrled? Styrleden. Alltså en liten del för 89 kronor på ena sidan. Alltså det tog oss hur lång tid? 5 minuter att byta. 10 minuter. Och ja, nu har vi då en bil. Kaffepaus med. Men det tog oss som sagt väldigt lite tid att byta. Kostade oss 89 kronor. Vi har fortfarande 900 kronor kvar. Jag skulle säga att det är en ganska bra del. Snyggt jobbat, farsan. Vi har ju dock lite små saker kvar att fixa. Och det suger ju att vara här ute och fixa med. Vi måste fixa själva den här. Kolla vad som är fel. Varför inte låset funkar. Och sen så måste vi även ta och kolla varför själva spolarvätskepumpen inte funkar. Det kan vara en säkring. Det kan vara att pumpen gått. En kabel kan vara trasig. Jording. Du får köra upp bilen. Jag vann. Jag kan köra bilen. Okej då. Det är dags att testa, farsan. Halleluja! Oh jävlar, vad sprutar jag? Det hade kommit in massa liksom smuts och sånt i kontakterna. Jag tog bort smutsen. Numera funkar ju då spolarvätskan perfekt. Och sen hade vi ett till problem. Och det var ju då med själva nyckeln här. Att den gick ju då inte att låsa upp vid förardörren här. Den här låset var liksom helt ärgat. Och jag har verkligen kollat på ungefär 3 stycken skrotar i Norrköping och frågat, har ni den här liksom låscylindern till en Peugeot med tillhörande nyckel? För jag tänkte alltså, det är en gammal bil. Det spelar ingen roll om man har en nyckel för att låsa upp dörren och sen en nyckel för att köra bilen. Men det visar sig att alltså ingen har den här liksom låscylindern inne på lager. Och då fick jag helt enkelt think outside the box, så att säga. Så det jag då tog och gjorde var att jag helt enkelt gick till andra sidan. Jag gick till passagerardörren. Den här tjotaflöjten funkar ju faktiskt. Så plockade jag ut själva låscylindern, plockade bort den där plastgrejen som gör att den bara funkar på passagerardörren, bytte den mot själva förardörren och nu helt plötsligt så funkar den. Numera kan man ju då låsa upp och låsa bilen via förardörren, och du kan ju tyvärr inte göra det längre via passagerardörren, men alltså seriöst, vem tusan går och låser upp bilen där borta? Jag har i alla fall aldrig gjort det. Så allting är numera fixat. Jag åkte även iväg igår och köpte 4 stycken vinterdäck med dubbar med otroligt bra mönster för bara 500 kronor. Jag kollade på Facebook Marketplace som en slump och såg och... Så numera har den då sommar- och vinterdäck, och jag tror ärligt talat att det kommer göra att bilen blir sjukt mycket mer attraktiv. Men vi har fortfarande en sista sak kvar för att liksom göra bilen ultimat, för att liksom kunna kränga vidare, och det är helt enkelt att besikta den. Men ja, nu står vi då här med en helt nybesiktad bil ifrån 2000. Alltså det är galet bra, vi har verkligen kommit långt i serien. Så jag tänker att nu ska jag då helt enkelt ta och lägga upp den här på en annons. Jag vet inte om jag antingen ska skriva pris eller om jag bara ska skriva bytes. Lite osäker där i alla fall, men vi får helt enkelt hoppas att någon nappar. Jag tror jag gjort bort mig. Riktigt rejält. Jag jinxade mig själv genom att säga att förr eller senare kommer jag göra ett dåligt köp. Men ja, alltså jag tror jag kan ha riskerat allting just nu. Skit!
Ärligt talat, jag är lite ledsen just nu, för det är som så här att jag sålde bilen. Den gick iväg för 12 000, vilket då betyder att vi gjorde ungefär 4 000 i vinst. Och för de där 12 000 kände jag, okej, jag vill liksom gå åka nu och köpa en så pass ny bil som möjligt. Och jag hittade en annons på Blocket, såg då ut som så här. Det var en kille som då ville ha 16 000 för en Golf från 2005. Alltså 16 000 är galet billigt, men jag lyckades pruta ner den till 12 000 och han gick med på det. Och då var jag okej, ja men det kan vara lite för bra för att vara sant. Men samtidigt, det kan vara en bra deal, han kanske behöver snabba pengar. Och samtidigt så var bilen då i Norrköping, så jag kände alltså, jag kan åka och kolla på den, det skadar liksom inte. Och jag åkte dit, alltså den är så sjukt fräsch. Kära vänner, vi äger numera en Golf 5 från 2005. Alltså det här är helt sjukt, men jag trodde tyvärr att liksom dealen var för bra för att vara sann. Och jag ska numera ge er ett knep att om ni någon gång ska köpa någonting, oavsett vad det är, följ eran magkänsla. Jag känner alltså, det här är en bra deal, men någonting är skumt. Jag vet inte vad som är skumt. Jag testade bilen, inga varningsklockor, det var en ABS-givare som behövdes bytas. Det var liksom, det är ganska lätt, det kan liksom vi fixa. Men för det priset var det liksom galet billigt, men samtidigt, jag kände någonting i magen. Snubben jag köpte liksom bilen av, han var väldigt skum. Han var liksom, vad ska man säga, väldigt hastlare, väldigt, ja, alltså bara skum helt enkelt. Men i alla fall, jag kollar liksom allting. Jag kollar kameran, men är bytt, allting är liksom exakt som det ska. Men jag märkte en sak, och det var att den här bilen har tidigare varit ute på annons för 6000 kronor. Men samtidigt säger han att motorn är bytt, allting är bytt, den är påkostad. Jag testade den och verkligen allting fungerade. Men så är det ju som så här att ibland när de säger att någonting är för bra för att vara sant, då är det tyvärr det. Och jag testade som sagt bilen. Det var en varningslampa som lyste, det var ABS-givaren. Och jag kände, det kan vi liksom fixa. Så jag slog till, trots min magkänsla sa mig, gör inte det. Så var jag dum nog och impulsiv nog och slog till. Och ja, jag hann köra hem tills då jag märkte detta. Jag ska ta och starta bilen. Ja, alltså jag kan säga att den där lyste, ABS-givaren liksom, det är ingenting konstigt. Men nu när jag kom hem så började airbag-lampan lysa, antispin-lampan började lysa, motorlampan började lysa, och så tror jag att det är styrservon som också började lysa. Så nu står vi då här med en Golf från 2005, alltså den är som sagt galet fräsch, den är galet bra, men den har ju så mycket fel. Och alltså den där snubben vi köpte den av, han var som sagt riktigt skum. Min magkänsla sa nej, jag sket min magkänsla, körde ändå, och här är vi. Det jag gjorde, alltså det var inte ens en timme sedan vi var och hämtade bilen. Så jag tänker att, alltså jag tror aldrig jag kommer få pengarna tillbaka, men det är fortfarande värt ett försök. Jag ringde nyss honom och han svarade att vi måste fixa ABS-givaren, då kommer alla lampor slockna, men så är det ju inte. Alltså, jag är ju inte dum. Jag tror det är ganska svårt för oss att få pengarna tillbaka, men jag känner ändå att vi måste liksom försöka. Jag vet inte vad annars vi ska göra, farsa. Alltså, han var skum, han var fett skum alltså. Han var riktigt skum och liksom, hade du någon sån magkänsla eller något? Finns halsrör så finns det han. Ja, men ungefär. Han kändes liksom som en så här riktig bedragare typ, men alltså har jag tur? Se att vi skulle ha riktigt, riktigt tur nu. Motorlampan, varför den lyser, har vi som sagt otroligt tur, så är det för att vi måste fylla på motorolja. Men varför antisladd och ABS lyser, det kan vara givaren. Airbaglampan, den ska inte lysa. Alltså någonting är knas. Och jag är ju så här, jag vill inte liksom i min tur lura någon annan vidare, för jag jobbar inte så. Alltså vi kan liksom inte bara fulfixa den, släcka lamporna och sälja den vidare, för alltså, ja, då kommer det bara bli problem om man, det är liksom inte bra. Man ska vara ärlig, man ska laga saker ordentligt, göra det by the book, och då blir helt enkelt alla nöjda. Vi har liksom bytt upp oss från ingenting upp till cirka 16 000, och nu, alltså i det här läget är det nu, jag kanske får 5 000 för den. Det är i stort sett skrotpengar. Jag vill inte behöva gå ner igen, vi har ju äntligen liksom tagit oss uppåt. Och liksom själva målet var ju egentligen att köpa en bil så pass fin som möjligt, men fynda, sälja den dyrare utan att behöva göra någonting på den. Det är liksom win-win, men ja, det verkar ju tyvärr inte som det är så i det här fallet. Jag tror tyvärr att det kan bli ganska mycket jobb. Men i alla fall, det summerar då dagens, ja, byter mig upp till en Ford Mustang. Ingenting här i livet är enkelt, och vi har helt enkelt kört, kommit fast på vårt första farthinder. Vi kommer ta oss igenom det, vi kommer lösa det på ett eller annat sätt, men riktigt hur vet jag inte ännu. Stort tack för att du kollade, vi hörs helt enkelt i nästa video.